Vi står här med Marcus Kanifjorn som numera är 1-0 och har krossat sin debut i... Det var en grym jävla sluggfest, speciellt första ronden. Hur känns det? Oh, det känns riktigt jäkla skönt. Nu känns det som att... Ah, det satt den. Men all respekt till min motståndare. Alltså det var helvete vilken åktur. Tre ronder hjärta, två lejon, två gladiatorer. Men ändå, det var kärlek. Hela vägen kärlek. Det här är en idrott, ingen våld. Hoppas alla kan förstå det. Fan vad kul det var. Vad händer härnäst? Härnäst ska jag fira med alla mina vänner. Erdogan och jag ska ut och festa ikväll. Va? Ja, jag bjuder på öl. Nej, ikväll ska jag bara njuta av det här. Nästa vecka lite semester, ta det lugnt. Kommer fatt med alla vänner som har missat dem inför träningen för det här. Sen är det back on track, nya mål. Ska göra det här till 2-0. Har du någon nytt evenemang på gång eller? Ingenting. Så hör av er. Vem som helst. Jag ställer upp. Inga problem. Grattis och lycka till, så ses vi ikväll. Tack så mycket. Tack grabbar.